Tjena tjena, Sai här. Tänkte lira lite Mercenaries på Resident Evil 5. Har kört lite uppvärmningsgames så nu tänkte jag tryharda lite på Mines, som jag tycker är den svåraste banan. Se om vi hittar någon match, för annars får vi hosten. Jag vet fan, jag tycker hundarna på den, jag kan förklara sen. Jag tycker det är svåra fiender på den. Ingen Mines där. Lite prison så länge. Det brukar alltid vara någon som hostar Mines. Oh, en orankad på den här. Battlesuit Gill. Ah, det är någon SS. Ja. För det är det när man börjar, när man laddar ner det här. Man får ju ha fått starta om från början. Man har inga ranker eller något kvar. Så i början var det skitsvårt att hitta matcher, för när jag kom in och då var det ju streck. Då hade jag inget betyg på någon bana. Då trodde de att jag var skitdålig. Men till slut så hittar man någon som man kan spela. Så länge. Ah, nej, det gick inte. Det var dåligt. Ja, ah, nu. Sometimes like. Fuck. Ja, bra tid i varje fall. Nej! Får inte ramla ner och få honom. Missar man 5 sekunder. Head grab though. Hehe. Ja, han flög. Det här är nog nästan roligaste karaktären att spela med. Jill Battlesuit. Nej! Var jag på att tala med det där? Missa knee-droppet. But it's okay. Riktigt bra tid än så länge tycker jag. 7 minuter, det är bra. Det är bra.
Jag bara tappa mig lite där i början, missa kombo. The fuck? Riktigt bra där. Fick ner executionen snabbt fast vi inte hade någon magnum än. Bara shotgunna och snedbra. Förlorade inte kombon heller. Riktigt bra spelare med. Fortfarande 7 minuter, riktigt bra tid. Vi ska inte jinxa det bara. Än så länge ser det riktigt bra. Ah, hinner inte. Fy fan, det var riktigt dålig äring i det. Jag tror det har gått ner mycket tidigare. Nej! Oh, den där röda executioner, den är så jävla stark. Svåraste fienden i hela spelet. De är typ lika starka som 10 vanliga executioners och har typ 180% mer movement speed och allmänt mycket aggressivare mönster. Sjukt. Det här är den enda banan den är på. It works. So it's the team work first. Tack, kombon! Fan, vad bra han är alltså. Jag spelar som skit nu alltså. Sorry. Åh, oh, kombon spårades precis. Knäla upp den där. Fan, kombon är kvar, det är sjukt. Vilken tur vi hade där. Snyggt. Kom igen. Ja då. Det var kombo nära att försvinna. Nej. Det var tvungen att döda. Jag tror jag 5 sekunder. Varför vaknar de så jävla snabbt för?
det smäller. Granat, eller vad säger jag? Granat, dynamit. Clown fiesta, boys. Jävla score. Det är näst högsta jag fått på den här banan. 140 kombo. Oj. Bam. På prison. Jävla, det här ska ju vara den svåraste banan. Bara från det jag har på bilden. Men jag tycker att Mines är svårare. Men jävlar. Fy fan. Ja, sjukt bra när jag spelar med oss. Skriva GG till han. Den här är ju svår alltså. Chris, han är ju jättesvår för han har inga bra vapen. Riktigt dålig picka, dålig shotgun. Ingen magnum eller något. Han börjar med granater som han typ inte ska använda. Ja, det där var dåligt. Jag är inte säker på vägen dit. Nej, fel riktning. Ska vi se så vi får bönan. Nej, slå mig inte. Fuck! Det är inte det. Den är... Här. Han har så jävla dålig picka så man kan inte skjuta i huvudet. Måste man göra så här. Nej! Jo, det dog de. Ja, de har ändrat. Just det, de har ändrat attacken. Just. Fan, det är riktigt skönt att spela alltså. Thank you kindly! Okej, då just det, de har, för det här är inte vanliga modet, de har ändrat lite attackerna och fienderna. Så, det blir sämre fysiska attacker i första Mercenaries. Så det här är gött. Då har han inte legat dåligt längre. Idol.
Men! Let's go hunt some. Ah, fuck, min dåliga energi där alltså. Come at me, bros. Kan man alltid vända sig dit man vill när man gör fysiskt där, för du kan ju inte styra en stor då liksom. Oh, han kommer dö, han kommer dö. Nej, vilken tur han hade. Löp! Åh, oh, snyggt. Snyggt där. För när han gör så där, då börjar han svinga med yxan typ tre gånger. Och ser man inte det så. Oj, där var det stod igen. Trövlen. Men fan vad dålig är RNG:n. Ah, fuck! Där slås vi en first aid spray. Det var mindre bra. Fan vad dålig jag är nu. Step it up, man. Kursen över den såg jag, men det är bäst att Barry tar hand om han, för han har Magnum. Jag har så jävla dåliga vapen mot honom. Den där jävla, vad heter det? Vad heter hans attack? Hurricane, den är helt insane. Bäst attack i spelet, som det är den Barry gör. När han ser mig sen någon gång, när han snör runt. Oj, fan vad han flög. Hello! Där! Jävlar vad flash grenade som har det gött. De flash grenade dödade ju specialinfekterade liksom på en smäll. Jävlar. What the fuck? Bara sån där nu. Wow.
Det där var Hurricane om jag såg den. Ah, fuck, nu wasted vi en till. Nej! Där försvann kombon. Fuck. Nej! Fuck. Fuck. Ja, 558. Det är väl en halv miljon för att vara nöjd med den med. Men jävla dåligt spel mot Plutus. 131 i komp. Fan, grymt om jag hade fått 150 alltså. Sjukt. Ja, riktigt skön spelarna. Men nu ska jag tänka att jag tar break faktiskt. Det är fan jobbigt alltså. Men det var lite Mercenaries, det här kommer jag spela mycket av. För det här är så jävla kul alltså. Ja. Så det här kommer jag spela mer av. Så hoppas att ni tyckte om den ni såg i alla fall. För... som sagt, det kostar 179 tror jag på PS Store. Och jag hjälper gärna till. Jag kan hjälpa er att klara spel 100%. Jag vet vart alla hemligheter och sånt är på storyn och sånt. Men som sagt, helst spela Mercenaries, men jag kan spela storyn också. Det tycker jag också är roligt. Men... ja, han har två riktigt bra rounds tycker jag. Faktiskt, vad fan är rådjur? Skitsam. Men tusen tack för att ni tittade i alla fall. Så hörs vi nästa gång. Ha det gött alla.